Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Vad kul att du är här. Dagens video kommer att bli en chitchat get ready with me. Jag tänkte bara sitta ner här, chilla, sminka mig, prata lite med er. Jag har haft en helt sjuk vecka, så jag har inte hunnit filma någonting alls i veckan. Jag har kommit hem och typ gått och lagt mig 9:00 varje kväll för att jag har varit så sjukt slut. Så tänkte jag, nu är det lördag, jag har tagit en powernap 5:00 på eftermiddagen och vi filmar. Jag vill bara börja med att hälsa välkomna till mina små vänner i pannan. Alltså jag vet inte vad som har hänt, men jag har fått 3 stycken såna där vulkaner. Ni vet, såna där under huden, finnar. Som gör så sjukt ont, och typ varje gång jag spänner pannan så gör det jätte ont. Och jag vet inte vart de kommer ifrån riktigt. Helt plötsligt så bara, var de där? Det var kul. Jag tänker att det kan ha varit för att när jag ska hämta ut mina p-piller sist så sa han på apoteket, ja, vi har inte exakt den sorten, men vi har några som är likadana. Och jag bara, ja, jag behövde p-piller för jag hade helt slut. Så jag tog dem där. Jag bara undrar, för jag har inte ändrat någonting i min hudvårdsrutin. Och jag bara, I don't want pimples, it hurts. Anywho, min tröja är från Chiquelle, det här linnet. Och vi kör igång direkt, jag tänker om någon undrar. Alltså jag måste bara säga det, jag rensade mitt sminkbord igår. Jag fick ett ryck igår kväll, jag tog en powernap när jag kom här från jobbet. Käkade en Red Bull och sen på kvällen, typ det såhär 10:30, 11:00, så fick jag ett ryck, gick in hit, började swatcha mina sminkpaletter och bara, ja, jag började rensa, och så rensade jag allt mitt smink, så att jag har så jäkla mycket plats, fick en hel påse med saker jag ska ge bort, och fick lite grejer jag tänkte försöka sälja, så att jag har så mycket plats i mina lådor nu, och jag tänkte att det kanske är ett av tillfället att göra en sminkkollektion-video nu, när allting är så städat och fint, och det är så här färre grejer, för jag gillar inte när jag har det här. Jättemycket saker överallt och man hittar inte det man behöver, utan bara såhär, det jag använder, det sparar jag, använder jag inte, ja, då får det dra. Det finns säkert någon som har bättre nytta av det. Jag använder min Makeup Forever Step 1 Skin Equalizer i Smoothing Primer. Bästa primer, jag måste köpa en stor. Även om den är snordyr så är det den absolut bästa primern jag någonsin använt. Men jag tänkte bara berätta om den här, att jag städade igår och jag la ut det på Snapchat. Följ mig, by the way, på Snapchat. Om ni vill. Jag tycker det är kul. Men jag lägger inte ut jättemycket där, men jag tänker att blir vi fler så kan det vara roligt. Jag blev i alla fall ut där igår att jag hade städat och att jag fick ihop massa... vad hände? Att jag hade städat och att jag fick ihop massa grejer jag kunde liksom ge bort. Och det var jättemånga som skrev till mig och bara... folk som jag inte känner som skrev att... Hej, jag skulle inte du kunna göra en giveaway, jag hade jättegärna vilja ha smink, jag har inte så mycket pengar, eller det hade betytt så mycket om du hade kunnat skicka sminket till mig. Och I see where you're coming from, jag tycker också att det är kul när youtubers gör så här giveaways med smink som de själva inte använder. Men jag får, inte som typ Therese Lindgren, så här, hon får jättemycket nytt smink som hon hinner inte ens använda allting. Så det är, de giveawaysen hon gör, det är ju med oanvända saker. Det jag har... Det är ju saker jag har köpt för mina egna pengar. Typ 95% av allt jag äger har jag köpt för mina egna pengar. Och därför har jag provat dem. Det är som naturligt, köper jag en grej då vill jag ju liksom testa den. Så att, därför känner jag mig inte jättemycket hem att ge bort grejer som jag har använt. Utan då kan jag istället mina kompisar få komma hit och titta. Om de tycker att det är äckligt så kan jag bara slänga den istället. Alltså, de får liksom kika vad de tycker. Om jag någon gång i framtiden skulle få mer smink så att det är mycket oöppnat så kommer jag självklart göra giveaways. Men jag tänker bara så ni vet. Så sen tänker jag gå in med min Wet n Wild Photo Focus Foundation i färgen Golden Beige. Jättebra foundation. Älskar den här och älskar att det är en spatel som man applicerar. Men det gör ju det så mycket lättare att man slipper så här kläder ner, vet man pumpar ut på handen. Eller så, och så har vi det här hemska området här uppe. Det gör så jäkla ont med de här små finnarna. Eller små är de inte, men... Jag har verkligen försökt tänka på allt som det skulle kunna vara. Jag har varit jättenoga med att rengöra mina beautyblenders hela tiden. Men jag har typ tänkt på vilka ansikts- och hudvårdsprodukter jag använder. Och det är så här. Jag har inte ändrat dem alls på senaste tiden. Så det måste vara någonting annat. Och när de så kommer underifrån så tänker jag typ att det kan vara p-pillerna. Så sen kommer jag använda min EcoTools blending sponge. Det är inte exakt annat på den. Och bara blanda ut min foundation.
Alltså jag har fått så sjukt långa naglar för att vara mina naglar liksom. Inte hur bra ni kommer kunna se. Nu kanske de ser lite äckliga ut. Men jag har långa i alla fall. Alltså jag har typ aldrig kunnat ha långa naglar. De har bara gått av direkt för mig. Så jag är superglad att bara försöka hålla dem långa och fina. Och jag tänkte måla naglarna ikväll tror jag. De ser ännu finare ut. För jag tycker det ser lite äckligt ut när man har så här långa naglar och inte har nagellack. För så här, men det här vita. Den här vita delen på nageln. Den brukar bli lite genomskinlig för mig. Blir det för någon annan. Och då tycker jag att det ser lite äckligt ut. Jag ska bara ta och bygga på kinderna och typ på de här små jäkla finnarna. Men ja, alltså mitt jobb. Jag berättade ju att jag har varit helt slut varenda dag i veckan. Och det är jag. Vi jobbar sjukt hårt. Vi är 6 stycken på vårt kontor. Och jag jobbar just ungföretag som heter, alltså UF. Ni kanske känner till det som att elever får driva så här UF-företag i skolan. Det jobbar jag med. Och vi är 6 stycken medarbetare på kontoret. Och vi har så kul ihop. Och vi jobbar stenhårt just nu. För just nu så är det så här registreringstider. Vi vill få in så många elever som möjligt som ska driva UF-företag. Och det tar på krafterna verkligen. För vi åker runt hela Norrbotten. Så nu i veckan var jag till Haparanda. Och hade lite träff med eleverna där och sådär. Så när jag kommer hem om kvällarna så är det... Men jag har gått och lagt mig 9 för att jag är så slut. Kliver upp så här 7:30 varje morgon. Och kommer hem efter 5. Så att jag är helt slut. Och därför så tänker jag att nu får jag passa på när det är helg. Att liksom spela in en video. Eller 2. Så sen ska vi med concealer och då börjar jag med alltså den här. Det här är Maybelline Fit Me. Och jag har bara kvar den för att jag kommer inte köpa den ny för Maybelline nästa på jul. Det här är typ min favorit concealer. Det är it pains me to say men den här är så bra. Så jag har kvar den, bara därför. Den ser ju helt förskräcklig ut. Men den använder jag ju nummer 20 på dessa finnar. Även i rödheten runt näsan. Har några små prickar på hakan. Och i mungipan. Jag ska även ta lite av den här under ögonen. Just för att den andra concealern som jag har är så himla ljus. Och jag vill inte se helt vit ut. Så då blandar jag lite, jättebra. Och den andra jag ska använda är Tarte Shape Tape i färgen Light Sand. Alltså jag vet inte ens vad jag ska göra för sminkning. Jag vet inte vad jag ska göra ikväll. Utan jag tänkte bara att jag vill sminka mig för att det är kul. Och då kan jag filma det. Så jag har ingen speciell liksom, sminkning eller look inplanerad. Utan det får bli lite som det blir. Men det är typ det jag gillar. Med chitchacket Ready With Me. Så man bara får hänga med på den lilla resan som är mitt face. Och se hur det går. Alltså det finns ingen bättre concealer än Tarte Shape Tape. Holy smokes. Nu ser det ju väldigt, väldigt, väldigt ljust ut runt mina ögon. Men det gillar jag. Det ska du göra i det här stadiet. Alltså det som jag jobbar med sådana här finnar. Det är ju inte bara att de är röda. Utan de står ju ut också. Från huden. Så det går som inte ens att täcka dem på att. De står liksom ut. Oh, ja. I did my best i alla fall. Nu tänkte jag ta och bejka. Det har jag inte gjort på jättelänge. Men tänkte att jag ska göra det nu. För jag ska göra ögonskugga sen. Och det vill jag inte. Om det typ faller ner så kan jag borsta bort det jättelätt med bake. Då kommer jag använda RCMA No Color Powder. Som jag har lagt i en Lumene-burk. Så jag ska bara borsta bort det här typ direkt. Jag vill bara att det ska vara lite ljusare. För jag tycker att min contour kommer fram mycket bättre sen. Annars ska jag försöka sätta resten av mitt ansikte lite lätt. Med samma puder såklart. Så där var resten av ansiktet satt med puder också. Då ska vi gå till det tråkigaste med sminkrutinen. Det är att göra ögonbrynen. Finns det någon som tycker det är kul? Fyller jag ögonbrynen. Jag tycker inte det för att mina ögonbryn växer aldrig som jag vill att de ska växa. Så de är alltid så här ojämna och en är längre än den andra, en är högre än den andra. Och det går som inte så att plocka till det. Så jag tycker det är lite jobbigt, ja. Men jag tar bara min NYX Control Freak Brow Gel och borstar igenom mina ögonbryn. För jag tycker det blir lättare sen att se exakt vart det är som behöver, eller vad det är som behöver fyllas i.
Jag använder Viva La Diva Eyebrow Fine Liner. Oops. I färgen 11. Mitad. Och med den så försöker jag typ fylla i. Det jag ser att mina hår är lite glisa. Så när de äntligen är ifyllda så ska jag gå in med Essence Make Me Brow. Så här ögonbryns hjälp att vara lite färgad och bara sätta dem på plats efteråt. Så då har vi kommit till det roligaste som är ögonskugga. Och jag ska välja lite, fundera på om jag ska göra en sminkning med den här Morphe-paletten. Den har jag aldrig använt. Jag har bara, oj, jag swatchat dem. Det är Morphe 25A. Så finns det varma koppar nyanser. Jag kanske tar och testar den. De andra paletten jag har jag typ testat redan. Så jag kommer att prova Morphe 25A-paletten idag. Och ja, den ser ut så här. Så vi ska väl komma på någon varm, skön sminkning. Jag går in med den färgen först. Så jag kommer lite närmare så jag tänker ni kanske ser lite bättre vad jag gör. Och så att jag ser lite bättre vad jag gör. Väldigt lätt blandad transition color. Det är en perfekt så här varm peachig färg. Perfekt som man vill ha när man ska lägga andra skuggor sen. Sen kommer jag gå in med samma borste och använda den färgen. Eller jag ändrar mig. Jag tror jag kommer gå in med den här färgen istället. Inte den utan den kommer jag ta. Båda är ju bruna men den här var lite varmare i undertonen. Riktigt pigmenterade och lättblandade skuggor. Alltså, jag har aldrig provat någon Morphe tidigare. Så det här är ju superkul. Och jag köpte den här paletten på Beauty Bay. Där jag köper typ allt mitt smink. Gud vilken underbar nästan så här orange-brun färg det var. I like. Så sen kommer jag ta den här borsten. Som ser ut att ha lite färg på sig redan. Jag har rengjort den. Och gå in i den färgen. Alltså shit vad pigmenterad. Så jag går på den första färgen där som jag använde och blandar ihop allting i globlinjen. Så sen kommer jag ta en sån här smal fluffig borste och gå in i den här mörkbruna färgen. Och den kommer jag lägga allra längst ut här i ytterkanten. Så det blev ganska intensivt och smokigt det här. Så jag tänkte att jag skulle lägga någon av de här skimriga färgerna på ögonlocket. De som här ser helt fantastiska ut. Och jag funderar på typ den eller den jag ska swatcha. Oh my goodness. Shit, vilka fina. Jag tror jag kör på den här lite mer bronsiga. Eller koppar, ja. Den där undret. Shit, vad fina. Jag kommer börja med att använda mig av en torr pensel och bara se hur pigmenteringen är. Helt sjukt fint ju. Och det här är liksom ett torr pensel. Jag brukar alltid blöta mina penslar med vatten när jag ska använda såna här skimriga färger för att de ska bli extra intensiva. Men det här behövs ju inte ens. Så nu har det blivit dags att borsta bort. Det här som man lägger på i typ en halvtimme. Så då kommer jag bara göra under ögonfransraden. Och då kommer jag använda en smal sån här pensel och använda exakt samma färg som jag använde på ögonlocket. Så det fanns inte riktigt någon bra inner corner highlighter i den här. Så jag lägger bort den. Väldigt, väldigt nöjd med resultatet av den. Och så kommer jag ta någon annan inner corner highlighter. Kanske min highlighter ska på ansiktet. Så sen ska jag bara fortsätta med resten av ansiktet innan jag sätter på lösögonfransar. Då kommer jag först gå in med Physicians Formula Butter Bronzer.
och bronsa upp mitt face. Allt det här håret som far fram när man tar med bronzer, det är ju väldigt roligt. Så jag vet inte vad jag ska göra typ när sminket jag köpte i USA. Har ju typ de nästa grejerna har blivit mina nya favoriter. Och när de tar slut, typ Tarte Shape Tape eller den här, så vet jag inte vad jag ska göra. Det är ju liksom svårt att få tag i de här grejerna i Sverige. Så jag typ, jag vill ju använda dem varje dag för att de är mina favoriter. Men jag vill ändå inte använda dem varje dag för att jag vet att de ska ta slut. Så sen kan man gå in med en gammal favorit faktiskt som jag har typ hittat i min sminkkollektion. Det är så roligt när man rensar ut och så hittar man saker. Men just det, den här använde jag förut. Det här är Sleeks Face Contour Kit i färgen Light. Och den här kontorfärgen är så fin faktiskt. Jag tar bara med samma borste fast håller mig liksom till kanten på den. Och lägger den mer som en contour. Sen till rouge kommer jag använda Wet n Wild's Color Icon Blush i Rose Champagne. Ser ut så där. Och sen min highlight kommer bli min favis Champagne Pop från Becca. Det här är den finaste highlighten som finns. Jag tar lite av den och lägga i inre ögonvrån också bara. Jag tar bara mitt lillfinger, det är smidigt. Sen ska jag bara sätta på läsögonfransar och jag kommer använda de här som kommer från eBay. Jag kommer använda det paret. Just det, jag passar på att spraya mitt face nu medan mitt ögonfrans limtorkar med Urban Decay's All Nighter. Just för att inte ögonfranslimmet ska lossna sen. Så där när alla ögonfranslimmet bara torkar, då kommer jag bara avsluta med att ta Max Factor Honey Lacquer i färgen. Vilken är det? Honey Nude. Den här är typ min nya favorit. Jag visade den i min senaste haul. Den är så fin. Så fin färg. Så skönt att ha på läpparna. Sitter bra. Far bort snyggt. Alltså så fin färg och det är så bekvämt att ha på läpparna. I love it. Så där, då var jag färdig och det var allt som jag hade för idag. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. I så fall får ni jättegärna ge mig en tumme upp. Och ge mig jättegärna videoförslag här nere i kommentarerna på vad du vill se. Så vet jag, så ska jag filma det. Och glöm inte att jag har lovat att vi ska köra vloggveckan när vi blir 10 000 prenumeranter på kanalen. Det går lite segt eftersom jag lägger upp ganska lite videos. Jag förstår att folk inte prenumererar kanske. Men jag tror att vi är 150 prenumeranter ifrån eller något sånt där. Så dela min kanal så vi blir 10 000. Tipsa allt du känner, ring din mormor, din mamma, din hund. Be dem prenumerera så vi får en vloggvecka. Jag tycker att det är så kul. Men ja, jag blir jättenöjd med sminkningen faktiskt. Ja, den här ögonskuggan. Så fin. Jag älskar contouren, jag älskar läppstiftet, jag älskar highlighten. Ja, det är typ mina favoritprodukter. Och så på ögonen är liksom ny ögonskugga. Så det var kul att den blev jättebra. Men nu så ska jag gå och mysa med Joel och se vad vi ska hitta på ikväll. Ni får ha det jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!